Dagens andra fråga, det är också en väldigt vanligt förekommande fråga. Krävs det bygglov för fristående altan eller trädäck ute på tomten utan anslutning till huset? Mm. Och det beror ju på då hur det ser ut, hur högt det är, om man har plank runt om till exempel, så de i sig skulle kunna vara bygglovspliktiga, men om det är ett lågt trädäck så kanske det i sig inte är bygglovspliktigt, så det beror väldigt mycket på. Men man kan säga att om det blir väldigt högt, om man lägger till saker, plank till exempel, som sagt, då skulle jag säga att det blir bygglovspliktigt. Om man har planer på sånt här så är det bäst att skissa upp det och skicka in till den kommunen som man ska söka i. Så får de kolla på det så att man inte gör något dumt och så visar det sig att det var bygglovspliktigt sen. Ja, bygglov i efterhand egentligen då. Och det finns ju också illustrationer hos Boverket och även på våran hemsida med olika typer av exempel på altaner och trädäck och hur man bedömer staket och plank i frågan då. Mm. Så där kan man också gå in och titta egentligen. Men det viktigaste som sagt, det är att kontakta kommunen eller en person som jobbar med bygglovsfrågan så att man får titta just specifikt för din fastighet och ditt projekt då.